Den svenska välfärdsstaten, som vi känner den, vilar faktiskt på en krock mellan två helt olika sätt att se på ekonomin. Allting kokar ner till en enda avgörande fråga. Ja, varför blir helt plötsligt miljontals människor utan jobb? Vi ska nu dyka ner i två radikalt olika svar på den frågan. Svar som inte bara är teori, utan som har format hur vi ser på allt från lön och arbete till statens roll i våra liv. Okej, så vi börjar med det första och kanske mest klassiska svaret. Det här är en idé som dominerade ekonomiskt tänkande under en väldigt lång tid och som, kan man lugnt säga, fortfarande har ett enormt inflytande. För att fatta det här resonemanget, ja, då måste vi börja med själva grunden. Idén om marknaden. Tänk på marknaden som, nästan som en spontan ordning. Ett självreglerande system som hittar sin egen balans helt utan att någon stat behöver gå in och styra. Och det som är så fascinerande är ju hur det här funkar. Föreställ dig en enkel marknad för äpplen. Säljaren, den vill ju såklart sälja så dyrt som möjligt. Medan köparen, den vill betala så lite som möjligt. Två krafter som drar åt helt olika håll. Och grejen är, enligt den här teorin så kommer de här två krafterna, alltså utbud och efterfrågan, att nästan magiskt mötas i en perfekt punkt. En punkt som kallas jämvikt. Och vid precis det här priset blir alla nöjda. Varenda äpple blir sålt och alla som vill köpa äpplen får göra det. Marknaden är i teorin helt perfekt. Och nu kommer vi till det som är helt avgörande. Den här teorin menar att exakt samma logik gäller för arbetsmarknaden. Den är en marknad som alla andra, men här är det vi som är säljarna. Varan vi erbjuder är vår arbetskraft och priset? Ja, priset är lönen. Och det är här vi landar i en ganska, kontroversiell slutsats. För om det finns arbetslöshet, alltså ett överflöd av människor som vill sälja sin arbetskraft men inte kan, då kan det enligt den här modellen bara bero på en enda sak. Priset är fel. Lönen är helt enkelt för hög. Lösningen? Ja, den är lika enkel som den är brutal. Man måste pressa ner lönerna tills marknaden hittar sin balans igen. Men sen, på 1930-talet under den stora depressionen, då kraschade allt. Arbetslösheten skenade, trots att lönerna faktiskt föll. Teorin verkade helt enkelt inte stämma med verkligheten. Och det öppnade dörren för en helt ny, revolutionerande idé. Då kliver ekonomen John Maynard Keynes in på scenen. Och han ser en absurd paradox. Tänk dig det här, för det är ju helt galet. Historiskt sett hade kriser alltid handlat om brist, för lite mat, för få varor. Men nu var det tvärtom. Fabrikerna var proppfulla med grejer som ingen köpte och gatorna var fulla av folk som ville jobba. Problemet var alltså inte att vi producerade för lite, utan att ingen köpte det som producerades. Och det här är själva kärnan i Keynes geniala idé. Ingen anställer någon för att vara snäll. Företag anställer ju folk för att de ska tillverka saker som de tror att de kan sälja. Så efterfrågan på ditt jobb är helt och hållet ett resultat av efterfrågan på det du producerar. Allt hänger ihop. Så, om folk inte köper bilar, varför i hela friden skulle Volvo anställa fler för att bygga bilar som bara står och rostar på en parkering? Att sänka lönerna i ett sånt läge, menade Keynes, det gör bara allt värre. Folk får ju ännu mindre pengar att handla för och så dras ekonomin ner i en ond, negativ spiral. Okej, så vi har alltså två helt skilda diagnoser och de leder, som du kan ana, till två helt motsatta recept för att bota en sjuk ekonomi. Här ser vi verkligen krocken, svart på vitt. På den ena sidan har vi lita på marknaden. Sänk löner, sänk ersättningar, gör arbetskraften billigare så kommer det här att ordna sig. Och på den andra sidan, lita inte på marknaden. Marknaden har kört fast. Staten måste gå in och agera motor i ekonomin, annars kommer vi aldrig ur krisen. Och den här krocken, den var ju inte bara någon teoretisk diskussion på ett universitet. I Sverige, där valde man faktiskt sida. Det var Keynes idéer som kom att bli den ekonomiska grunden för det vi idag kallar för den svenska modellen. Idén var egentligen ganska enkel, men otroligt kraftfull. Staten skulle fungera som en motvikt. Tänk dig ekonomin som en gungbräda. När den privata sidan går ner, alltså när företagen slutar investera och folk blir försiktiga med sina pengar, då ska staten gå upp. Staten ska spendera och investera för att hålla hela gungbrädan, hela ekonomin i balans. Det här kallas för kontracyklisk politik.
Och den här tanken den genomsyrade ju hela bygget av välfärdsstaten. Man byggde upp en stor offentlig sektor och sociala förmågor, som pensioner och a-kassa. De sågs inte längre som utgifter, utan som smarta ekonomiska investeringar för att hålla köpkraften uppe. Det skapade en slags win-win-situation. Arbetarna fick trygghet och jobb, och företagen fick kunder som faktiskt hade råd att köpa deras produkter. Det här blev liksom bränslet till en ny dröm, masskonsumtionssamhället. Målet var inte bara att alla skulle ha ett jobb, utan att de också skulle ha pengar att spendera på ett gott liv. Och finns det någon bättre symbol för den drömmen än just Villa, Vovve, Volvo? Så det som är så otroligt viktigt att förstå här är att keynesianismen erbjöd en väg bort från den där hårda klasskonflikten. Istället för en ständig kamp där den enas vinst var den andras förlust, så skapade man ett system där alla kunde tjäna på en stark och stabil ekonomi. En ekonomi som byggde på samarbete. Och det här det leder oss fram till en sista tanke som kanske är den allra viktigaste. För den här 100-åriga debatten, den är långt ifrån över. Så nästa gång du hör en politiker prata om att sänka a-kassan för att göra det mer lönsamt att arbeta, eller om att staten måste göra stora investeringar för att få fart på hjulen, ja, då vet du vad det egentligen handlar om.